Linus Johansson, hur är det för att tillhöra Djurgården nästa säsong? Känns jättekul. Om man överlever lägret här och kan bygga på sig lite muskler och bättre kondition så ska det nog bli en rolig vinter, tror jag. Och hur bra koll har du på Djurgården? Jag har bra koll. Jag har kollat. Kom ihåg, jag var på HV, eller Djurgården HV SM-finalen för ett par år sedan med mina kompisar. Så där. Då växte väl hockeyintresset här för mig i Djurgården mycket mer. Och enormt tryck och allt runt omkring är jättebra. En Sveriges största klubb, alltså. Det är kanon. Om vi ser till dig som spelar, vilka tre styrkor skulle du vilja lyfta fram hos dig? Stark med pucken, skulle jag säga. Tävlingsinriktad, liksom, vill inte förlora närkamper och försöker vara en lagspelare, försöker spela där jag blir tillsatt, om det är boxspel, om det är powerplay, spelar inte så stor roll. Och det kommer ju även bli första säsongen i SHL här i högsta ligan i Sverige. Vad är tankarna om det? Nej, men nu skriver vi på ett tvåårsavtal här och jag känner att det får ta lite tid och utvecklas. Jag har gått en lite annorlunda och längre väg än de flesta andra, så det gör ingenting om det. Det får ta någon månad eller något år extra att kunna komma på rätt fot, liksom. Vad skulle du säga att du tror är största skillnaden från allsvenskan till SHL? Tempot skrivas upp en del. Sen tror jag främst det är alla små saker med att passningarna sitter bättre och det går fortare i positioneringsspel och passningsspel. Det skulle jag säga, allt är mer rejält än vad det är i allsvenskan. Om vi då ser till omklädningsrummet, vilken roll brukar du ha där? Ja, jag har ju som sagt varit i ett par klubbar nu på inte så lång tid. Så jag brukar vara en social kille som håller igång det och skojar lite och försöker ha kul så att det smittar av sig. Och skulle du säga, att vad får man för erfarenhet av att ha varit vid ett par klubbar på kortare tid, som du sa? Ja, för min del har det inte varit att jag flyttar så mycket sidled, utan det har mest varit att jag går uppåt i seriesystemet. Så det är just att jag tycker det är kul att träffa nya människor och se hur liksom, olika funderingar eller föreningar har olika planer och grund att stå på. Så just att man tar med sig erfarenhet från alla ställen man varit på, det är viktigt. Och hur skulle du beskriva dig som person utanför hockeyn? Nej, men det är som jag är omklädningsrummet, utan det är inget påklistrat, utan jag är glad och försöker ha energi och snacka och ha kul helt enkelt, medan man har det jobbigt och tufft på träningen, så är det viktigt att skratta lite. Så om det kommer ske några bus i omklädningsrummet, då är det dig det kommer vara ifrån? Inofficiellt, ja. Ja, men det är härligt. Du, det här med din lägenhet då, hur går det med inredningen av den? Jag vet inte. Jag hade två väskor med mig upp nu och så ska jag flytta upp på det. Så det är väl lite tajt om tid just nu. Så jag får väl vänta till helgen och se om jag kan anlita min kompis som bor här uppe i Stockholm och se om man kan hjälpa mig lite. För jag har ju ändå läst att du ville få till den och att det var viktigt att få den bra. Hur ser målet ut med den? Nej, den kommer vara konstig. Det kommer vara bra basgrejer, soffa, tv, säng är viktigt, och sen kommer det vara konstiga buddha-statyer och tavlor och grejer. Vi får se. Ja, det får vi dokumentera vidare framåt. Tack så mycket. Tack så mycket.